Och där är den ordinarie matchen ute. Ska se hur mycket domaren lägger till. 1-1 alltså vid full tid. Om det inte ändras i och med det här som kommer nu. Så det är chans för hållen. Och Bolli Stolpen! Bolli Stolpen har rätt till Brink. I den 20:e övertidssekunden. Har ni varit med om sådan dramatik? Och domaren låter spelet gå upp i 30 sekunders övertid. Och där måste det bli frispark. Innan holländarna slår den. Höjdboll in förstås. Och två. Där kommer ett skott. Ja, till jag. 45 över 10 sekunder. Locke. Stolpen för holländarna när det bara är, när matchen är slut. Vilken våldsam dramatik.